Dagens förlossning kommer såklart att bli oerhört tuff. Jag har 2 stycken rosor, vilket betyder att det är 2 stycken tjejer som kommer för att följa med mig till Gran Canaria, medan en av dem kommer att få stanna kvar hemma i Sverige. Jag är verkligen intresserad av alla 3 tjejer. Jag har gjort mitt val. Vill du ta emot mig, Rose?